Vill du beställa sushi? Jaha, ja. Tjomma. Sushi menar jag, förlåt. Sushi! Sushi. Ja, det blir bra. Hej och välkomna. Det var på svenska. Ni hao, huanying lai dao. Ni hao, huanonina. Ni hao, sonali hai. Idag så sitter jag här med Bussa! Okej, jag och Filip sitter här. En helt vanlig dag. Vi ska nämligen testa lite sushi! Ja, vi har varit på Sushiyama, tror jag heter. Och beställt, vi fick två bläckfiskar, två lax, två tonfisk. Ja, och så var det en massa annat jävla äckligt skit. Det är nämligen så att Filip här har aldrig smakat sushi förut. Aldrig. Och inte jag heller. Så det här blir intressant. Vi kör igång. Hej och välkomna! Tror du kommer tycka om sushi? Nej. För att jag har hört att allt är rått, så att jag vet inte. Det är ju det. Det är så här råa grejer. We have a bag here. Dum, dum. Möt mig. Tack. Jag har lite förrätt här. Nämligen en sopa. Den har vi som förrätt då. Okej, sen till huvudrätten då. Det ser så vidrigt ut. It's a lie. Fattar han som kom på där. Ja, men vi ska ha död lask. Vi kör rå. Lite ogräs. Ja, men där tar vi till maten också. Och sen lite ris. Okej, vi börjar med förrätten då. Det där får vi vänta. Vi ska vara riktigt traditionella idag. Vi ska ha pinnar. Okej, vad är det för sånt? Åh, fan. Det här är typ... Det är från sjöbotten. Jag har inte tagit en mugg som bara doppat i sjön såhär. Ja. Nej, vi kan inte ha pinnar. Vi kan inte pinna. Vill du vara först? Nej, du kan börja. Jag har hört att den är god, så du kan börja. Ja, har du hört att den är god? Du kör först. Okej, jag kör först. Jag kör sen. Ska man tugga på sjögräsen? Vart fan är hinken då? Vart fan är hinken då? Oh, man får inte bli det. Vad? Reflexer, jag vet inte varför. Vi skippar den. Hej då. Okej, nu till huvudrätten. Och det här ni alla har väntat på. Vi ska äta sushi. Wow, säger jag. Alltså vad är det? Vi har förberett med vatten. För Hinke är inte här. Nej. Så han kan inte hjälpa oss. Hinke! Vi har någon... Fisk? Fisk? Fisk. Fisk. Wasabi. Wasabi! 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 Lyssna nu. Du har inte testat sushi. Nej. Jag har inte testat sushi. Nej. Men, vet du vad jag har testat? Ja. Wasabi. Ja, inte jag. Filip har inte testat wasabi. Du. Men så tur, jag behöver inte ta lika mycket som du gjorde. Nej. Du kan ta lite. Är du dum eller? Okej. Okay. Det måste vara rättvist. Det gör jag ju. Kom igen. Var modig nu, Filip. Tänk på familjen. Och så tugga. Och sen. Det är lugnt. Det är nyttigt för kroppen. Det är lugnt, Filip. Så är jag, gubben. Hur känns det? Men jag vet inte vad jag ska säga. Hur känns det? Min tunga. Hans tunga. Vi går vidare. Så det här ska man doppa i. Jaha. Okej. Varför då? För att det inte ska bli så äckligt eller? Nej! Nej! Du kan
fan ju! Ej! Vad fan gjorde du? Nej! Nej! Nej, min ris! Ta det lugnt nu, tappa inte. Inte så mycket. Fuck! Det låter så äckligt. Ja, det är inget jag skulle rekommendera i alla fall. Första dejten liksom. Hej, var det gott? Ja, jag tyckte det var gott. Ah, jag smakar! Ja, kör den där nu. Det ser vi dig själv. Lägg av, lägg av! Snäll nu! Folk äter det här. Inte jag! Vad sa du, ris? Det smakar då? Okej. Du svarar inte. Nej, men jag kan inte, det går inte. Lite mukbang här, vi sitter efter sushi. Det är så gott. Här har vi lite fena. Det här är en räka tror jag. Det här var gott, det här var riktigt gott. Räka. Det här är jävligt gott. Det här var jävlar. Nu till bläckfisk. Vi har två sorters, åh fy fan, klibber den. Utan, det var ju bläckfisk den här. Den har bajsat. Åh, vad gör du? Vi har två sorters bläckfisk. En vit bläckfisk och en rosa bläckfisk. Vilken bra. Du, jag kör den här coola. Åh! Okej, doppa då. Vad fan är det här gröna? Vad det luktar äckligt. Har du lagt sjögräs runt? Vad är det för jävla stil? Gummi. Det smakar bara gummi. Åh, fy fan äckligt. Så verkligen kör. Fylle! Nu har vi faktiskt en... Han spyr! Lite lax då. Chill alltså. Ah, men vad helvete! Vad är det på? Men! Nej, han var ju... Vad tyckte du? Vänta. Nej, nej, nej. Fy fan! Kolla mitt hår! Jag vill bara rysa! Jag sitter och kämpar oss igenom där. Och det finns folk som äter det här frivilligt. Då vill jag säga att lax, räka. Och någon annan röd sak. Och nu går det över till det här lite konstiga. Det röra. Vi tar halva vara. Så att det blir... Du fick ju gurkan! Det är tomfisk. Jag måste ha lite ris. Det här är torrt som fan. Lite starkt, men det är nice alltså. Alltså vi lägger sjögris i. Alltså det stör allting! Nej men det här... Ja. Okej, doppa då. Bon appétit! Åh för fan vad äckligt, det var inte god. Men nej! Åh för fan vad äckligt. Nej alltså det här, aldrig mer. Jag vill ha riset jag. Fuck det här alltså. Hur kan riset hålla fast? Det var typ limmat. Riset och soja. Den gör jag jättemycket. Skål då för en trevlig middag. Ja, tack så mycket. Sushi! Det är nog inte våran grej va? Nej. Jag tror jag vill skippa det här. Jag tänker nog aldrig mer äta sushi. Men tack så jättemycket för att ni kollade klart på den här videon. Om du tyckte om den här videon, tryck på tummen upp! Och glöm inte att prenumerera nu så att du inte missar någon riktigt sjuk video. För jag har lite sjuka idéer på gång här som kommer komma ut. Glöm inte att följa min Instagram också. Och min Snapchat också. Kommentera nere vad ni tycker om sushi. Är det många som äter sushi? För jag förstår inte så fall hur fan ni kan äta det här. Vi ses i nästa video.